Några timmar innan SM i kulstötning. Lunch på Dragonen i Umeå. Löksoppa, kalfilé och skar, kaffe, 5 liter mjölk. Dagarna fram till OS tränar Ricky 3-5 timmar om dagen. I grunden minst 3 timmar skivstång, medicinboll innan frukost 2 timmar, cykel 2 mil, smidighetsträning, gymnastik. En träning avsedd att skapa en fin psykisk balans. Ricky Brosch, friidrottare och inte minst underhållare. Livet igenom en outsider, en provokatör. Att han var dopad under hela sin idrottskarriär, det vet vi, eftersom han sa det själv på äldre dagar. En gång var han det stora dragplåstret i svensk friidrott. Genombrottet kom 1969 när den 23-årige Ricky Brosch nådde sin näst största framgång. EM-silvret i militärjuntans Grekland. 1972 tangerade han världsrekordet i DN-galan och tog också bronsmedaljen vid OS i München. Men han hade som sagt fler sidor. Filmroller, dikter, kontroversiella uttalanden, det ljuva livet. Att landa med helikopter för en diskusgala på Täby galopp var lika mycket huvudsak som bisak. Sen var segern en ren formsak. Ricky Brosch hade alltid glimten i ögat, som här inför finkampen i Stockholm 1975. Inget svårt. Vi kunde gjort segerintervju nu, men det gör vi efteråt, va? Hur mycket tror du att du vinner med? 2 meter före närmsta. Sen gick Ricky Brosch in på Stockholms stadion och hänförde publiken som vanligt med sin idrott och sin sorglösa personlighet. Där ser ni. Jag ljuger aldrig. Segerresultatet blev med 2 meter. Till godo. Ricky Brosch. Sportspegeln, Stockholms stadion. Och så slutklappar vi här. Ricky Brosch blev 64 år gammal.